på den sedan länge övergivna kyrkogården vid Trefaldighetskyrkan i Karlskrona finner vi i gravstenen över amiralitetsbildhuggare Johan Törnström. Han var en enkel bondson som fick chansen att lära till bildhuggare. Bland annat fick han under sin lärlingstid utföra ornamentsarbeten på Stockholms slott. Törnström blev sedan bildhuggargesäll hos bland annat Adrien Marillé innan han 1781 tillträdde tjänsten som galjonsbildhuggare vid Karlskrona örlogsvarv. Johan Törnström kom till varvet ungefär samtidigt med Avchapman Chapman och kom här att utföra ett stort antal fantastiska galjonsfigurer samt andra skulpturer, ornament och målningar för flottan, kyrkan och civila uppdragsgivare. Ett antal av gallionsfigurerna han och hans verkstad snidade finns idag att beskåda på Marinmuseum här i Karlskrona. Törnström var aktiv inom det kulturella livet i Karlskrona och trots sitt ringa stånd umgicks han med skeppsbyggaren och varvschefen av Chapman och amiralen Carl August Ehrensvärd, som båda delade Törnströms konstintresse. Även om Johan Törnström själv ansåg sig både underskattad och med rätta underbetald så var han mycket respekterad för sin yrkesskicklighet. Den kände skulptören Johan Tobias Sergel besökte en gång krona, Han stod skyhögt över den enkle Törnström i rang, men fylldes ändå av respekt och beundran för hans verk. Han sa, ”Om jag icke vore Sergel vill jag vara Törnström”. 1803 blev Johan Törnström invald som ledamot av Kungliga Akademien för de fria konsterna i Stockholm. Han avled den 20 februari 1828, nästan 85 år gammal.